كاين نستا جي اكزامبل بوتفول لينيار فونكونر اف اف اكس اللي كانت كو اكس بلس ام ساعات اف اف نول اللي كانت 3 نبتدي دار ات ام يغار اف اف نول اللي كانت 3 نبتدي دار يغار ان بونك سم ار اكس ان نول او اي ار 3 سو ام يغ سكول يكون انوندا دان هار ندوي هار سوري يغ 3 اللي كانت co multiplicer med 0 plus m. Så det betyder m är lika med 3. Så m är lika med 3. Så om vi har det här nu. F av x är lika med kx plus 3. Så länge m är 3 så den går igenom den punkten hela tiden. Så k kan ni använda alla reella tal. Kan ni använda. Så till exempel e är lika med eller f av x. Till exempel f av x är lika med 2x plus 3. Det är ett exempel. F av x är lika med negativ 0,5x plus 3. Den går igenom den punkten också. Det är oändligt därför att alla k är alla reella tal. Så ni kan välja vad ni vill. Positiv, negativ. Rationellt, alltså blocktal, det går bra, decimaltal. Okej? Okay?